Samhällsorientering Välkomna till Tema riksdag Sverige är en demokrati Demokrati betyder folkstyre Folket styr, alltså folket bestämmer hur samhället ska vara organiserat och vilka lagar som ska finnas Hur går det till? Träffas alla människor på samma plats för att diskutera och komma överens om saker? Nej, vi är alldeles för många för det istället gör vi så här, folket väljer ut människor som de har förtroende för och de får representera folket. När det är val i Sverige får alla vuxna svenskar, alltså de som är 18 år eller äldre och svenska medborgare. Vara med och rösta på människor och partier som ska representera dem Totalt utses 349 personer som tillsammans utgör Sveriges riksdag Om ett parti får 20% av rösterna i ett val så får det partiet ungefär 20% av platserna i riksdagen De får 20% av riksdagens mandat så andelen röster som ett parti får i valet är ungefär lika stor som partiets andel av mandaten i riksdagen. Det här kallas för proportionell representation. Mitt i Stockholm ligger riksdagshuset. Och här inne, i en jättestor sal, plenisalen, sitter de som bestämmer. De som sitter där kallar vi för riksdagsledamöter. Men de kan inte bestämma vad som helst. Här är fem viktiga saker som riksdagen har ansvar för. Det är riksdagen som inför nya lagar eller ändrar i gamla. Vi säger att riksdagen är Sveriges lagstiftande församling. Lagstiftning är riksdagens största och viktigaste uppgift. En annan sak som riksdagen beslutar om är hur mycket pengar staten ska lägga på olika saker utbildning, försvar, polis, kultur, barnbidrag och en massa annat. Riksdagen tar beslut om statens budget. I budgeten står också hur mycket pengar staten ska ta in i form av skatter, tullar och avgifter. Det är riksdagens uppgift att utse statsminister Det är också riksdagens uppgift att kontrollera om regeringen sköter sitt jobb och om de följer de lagar som finns Om en majoritet av riksdagens ledamöter inte har förtroende för en av ministrarna i regeringen så kan de avsätta den ministern Det kallas för en misstroendeförklaring sedan gör riksdagen en viktig sak till och det har med EU att göra. För i EU, där stiftas också lagar och de lagarna måste vi följa i Sverige. I riksdagens EU-nämnd träffas riksdagsledamöterna och regeringen för att diskutera vilken politik och vilka lagförslag Sverige ska stödja i EU. Så, Ledamöterna i Sveriges riksdag representerar folket. De utses i allmänna val. Partierna får sina mandat i proportion till hur många röster de fått i valet. Sedan utser riksdagen statsministern som i sin tur utser regeringen. Riksdagen är Sveriges lagstiftande församling. Förutom lagarna fattar riksdagen också beslut om budgeten, de granskar regeringen så att de sköter sitt jobb och riksdagen påverkar regeringens EU-politik genom EU-nämnden Frågor för reflektion Är det riksdagens uppgift att utse en statsminister? Måste man följa EUs lagar i Sverige? Vad betyder ordet demokrati? Vad är Sveriges lagstiftande församling? Från vilken ålder kan man rösta i Sverige? Viktiga ord Riksdag Sveriges nationella parlament Demokrati Ett sätt att organisera till exempel en stat eller en förening så att alla har samma rätt att vara delaktiga i viktiga beslut och eller att utse vilka som ska bestämma Mandat en plats i ett parlament Proportionell representation När antalet mandat i ett parlament fördelas efter andelen röster i ett val Lagstiftning verksamheten eller processen att stifta lagar Regering De ministrar som ingår i landets styre Allmänna val ett val där majoriteten av platserna i en regering eller ett annat politiskt organ väljs Utvärdera träffen. Ni kan under de sista 15 minuterna utvärdera och uttrycka era tankar om den här träffen Ni kan till exempel svara på följande frågor Fick du veta något nytt idag som du inte visste innan? Vad tyckte du var bra idag? Vad vill du veta mer om kopplat till samhällsorienteringen? Tack för mig och för er medverkan i gruppen Vi ses i nästa lektion